Try and go to tail, okay? Okay. Can you say a stop? Me, Jeremy. Can you say that? Can you say that? En stoppa så här framme då. Okej. Okay. Men kan den stoppa snart? Kommer. Ja. Men där borta på den stoppa. Så man kan gå in mer. Och slå sig. Och slappa. Jag tror att tappa en gång. Har du det? Ja. Slår du dig då? Då slår jag mig. Nej, men det skulle faktiskt...